ÖSK-TV presenteras i samarbete med Endit, enkel IT. Riktigt skönt att ta 3 poäng. Första halvlek är bara ett lag på plan, tycker jag. Andra halvlek får de ett tidigt 3-1 mål. Vi snackar alltid att vi ska ha fokus första minuterna. Och sen har vi absolut inte det, och de får ett 3-1 för energi. Vi går ner oss totalt och gör absolut inte en bra andra halvlek. Men vi reder ut i slutet och 3 viktiga poäng. Vad skulle du säga att det beror på att ni tappar in en boll så tidigt då? Nej, man vet att de går in i halvtid och snackar igenom att nu jävlar går ut och kör och pressar och försöker ge en chans att vinna andra halvlek, skulle jag tro att de har sagt. Och sen när de får ett 3-1 mål så då blir det tungt. När det är lång tid kvar då blir det tungt sista 45, men som sagt, vi reder ut det. Var det speciellt för dig att spela mot Åtvidaberg? Ja, det är klart, jag känner de flesta spelarna i laget. Så det är en speciell match, men när domaren blåser igång matchen så är det ju, då tänker man inte på vilka det är man möter, utan då kör man på. Vad tar du med dig, din egen insats från den här matchen? Ja, men vi defensivt, båda målen gör väl ingen jättebra, framförallt inte första när John får stå och nicka in att mellan mig och Mange, det sånt får inte hända. Andra målen gör de bra passning, jag har inte riktigt koll på John bakom ryggen, sen lite turligt går han in i stolpe och sen Oscar i ryggen, men, nej, men vi vågar hålla i boll och så det rullar, det får vi ta med oss, tycker jag.